Men litt straks så tenkte jeg passe på å kjøre litt bushcraft. Vi som gjør eld med tennstål. Når man kjøper de her, er de alle svarte. Og jeg ble litt fundert som første gang jeg anvendte. Jeg tenkte, hva faen? Det gnister ingenting. Men man får gnugga bort det her svarte beleggningen med, jeg tog smergelduk. For da får man fram ytan som gir gnistor. Näver. Lösa flagor från björkar. Aldrig ta. Skära bort det. Bunt med torra grenar från en gran. Fast det regnar väldigt länge så de här torra grenarna närmar stammen. Alltid torra. Det är ett bra trick att börja med att rufsa till näven. Lite med kniven. Får lite små fina näveflagor. Det finns massa klipp om det här på YouTube. För den som är mer intresserad. Så. Trycker tändstålet mot. Jag brukar alltid skrapa av. Dra försiktigt och skrapa av lite spånor först. Få lite extra skjuts. Så där. Och sen drar man till. Så. Wow! Sen för man över det här till